Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomail och välkomna tillbaka till ett nytt Stranded Deep-avsnitt. Vi har hajar här direkt. Jo, som sagt, kommer på uppdateringar till Stranded Deep sen jag spelade någonting sist, och jag känner att jag vill gärna in och titta lite i spelet vad det är som har kommit faktiskt. Vi kommer nog inte starta någon ny säsong eller någonting, kommer vi inte göra. Men det kommer en del saker i spelet som har gjort mig lite intressant. Och för det första kan vi ställa ner. Vi kan ta high där och så ska vi gå in på audio. Ska vi se, kan vi ställa ner något ljud? Vi tar mastervolym, kan vi ta och ställa ner lite. Det där var nästan lite lågt. Men ljudet i det här spelet har alltid varit så här lite, lite konstigt nästan. Jag tror vi tar, där börjar jag höra ljud igen. Att vi ska inte hålla på mixtrammen för mycket. Vi tar så där gör vi. Jo, som sagt, jag kommer på uppdateringen som jag spelade spelet sist. Och jag skulle gärna vilja ta och kika lite på dem. Bland annat så det kommer nya texturer till vissa träd och sånt. Även gräs finns nu i spelet. Vilket gör att det ser lite trevligare ut att göra. Vi ska se också. Oh! En animering! Vi plockar upp saker! Vilket är lite intressant. Men vi ska se först och främst. Har vi någon kniv? Nej. Okej, okay, vi har inget inventory överhuvudtaget nu. Innan så började man ju med en tändare. Och en kniv. Och en vattenflaska, men tydligen så har vi ingenting vi börjar med nu. Så vi får väl se om vi inte kan ta och börja med och göra en kniv då, helt enkelt. Börja plocka på oss lite material här nu till början med i alla fall, så vi har någonting att bygga med sen när vi kommer behöva göra det. Jo, som sagt, det de har lagt till i spelet ska att de ska finnas djur i spelet nu. Vilket gör mig lite intressant. Eller det har ju funnits djur innan också, fiskar och krabbor. Men tydligen så ska det finnas vildsvin, ormar och fåglar nu i spelet, vilket jag tänkte vi skulle hoppas att vi ska se lite. Sen har det även kommit några nya saker också. Vi ska se här menyn. Vad var det nu igen? Se? Oh, det var det. Vad behöver vi för kniv? Stenverktyg, woodstick och lässing. Okej, vi får göra stenverktyg då. Kraft! Så har vi stenverktyg. Då behöver vi lässing också. Kan vi gå upp och plocka det här någonstans? Ser inget. Där har vi. Där har vi trä så vi kan få lite lashing ifrån. Jukkapalm. En jukka. Tydligen så ska det komma någon ny buske också i spelet. Vi får se om jag hittar det. De här får man väl fiber utav nu bara för mig. Ja, precis. Bara fiber. Fick vi. Vänta här nu. Nu glömde jag att göra en sak. Så det blir nog jättebra. Nu ska vi se. Fick vi någon fiber här? Har vi en. Oh, nu hör jag måsar! Titta! Fåglar! En hel armé med fåglar i spelet tydligen. Här! Jung Pantry, vad får man ut av dig? Du ska tydligen vara nystor där. Man får fiber ut av dig också får man. Men vi plockar upp lite fiber i alla fall så vi har lite så vi kan nå lashing. Vi tänkte det att vi skulle se om vi inte kunde göra en pilbåge, för det kan man göra nu i spelet tydligen. Sådär. Så, där tänkte jag säga. Så, nu ska vi se. Som sagt, fåglar har vi sett än så länge då. Och minst den är måsar, vart de nu tog vägen. Men i alla fall, vi tar och kikar här igen på meny. Sen behövde vi lashing, behövde vi. Nu ska vi se, lashing, fiberplant behöver vi, kraft. Så, har vi en last lashing. Nu ska vi se, kniv. Tar vi och gör den också. Så. Oh, har du sett ut så här innan? Jag kommer inte ihåg. Och nu går den lite smidig och samlar lite material också. Förhoppningsvis i alla fall. Men! Jag har inte sett någon orm eller något vildsvin än i alla fall. Men som sagt, det kanske inte finns på varje ö. Där! Vad är du? Vad är du? Och ett litet vildsvin! Sitter du fast där? Det verkar som det.
Har du buggat fast? Kan vi inte croucha detta? Ett litet vildsvin. Okej, då är det inga jättevildsvin som finns i spelet antar jag. Men i alla fall, vi ska gå in i vår crafting-meny igen och se om vi inte kan göra en pilbåge. Just det, vi har skugga också. Titta, vad fint att följa med. Nu ska vi se. Där, bow. Och då behöver vi ännu mer lashing till, så då tar vi och craftar den. Sådär, nu ska vi se. Pilbåge. Det ska bli intressant att se hur den här pilbågen funkar i det här spelet då. Vad har vi pilbågen? Okej, vi har inga pilar så vi måste göra pilar också antar jag. Och för det behöver vi stone tools. Så vi får ta och göra några sådana här stone tools. Hette även rockshard innan jag för mig. Vi ser för vi kan försöka använda den här pilbågen. Som sagt, jag tror inte att det kommer några mer saker i spelet. Utan jag tror mest det bara är pilbågen som har kommit. Alltså upp, det kommer några nya saker i vrak eller någonting. Eller någonting, tror jag inte i alla fall. Vi ska se, kan vi göra ett par rockshard till. Så. Vad behöver vi mer för pilar? Stick behöver vi. Kan vi... Okej, du blir sittandes i luften. Hur många pilar fick vi nu? Vi får bara en pil får vi bara. Vilket är lite... Lite snålt kan tyckas. Men i alla fall, vi kan göra ett par pilar i alla fall kan vi göra. Ska vi se förresten. Förhoppningsvis så ska vi kunna äta de här djuren också. Frågan är om den vildsvinnen står kvar. Vi ska nog se om vi inte kan... försöka döda det. Hur är det med fåglar? Kan man äta er? Oh. Ah, titta! Jag sköt en mås! Du har levt ett värdigt liv! Men nu är det slut. Kan vi plocka upp pilen också? Ah, bra! Kan vi plocka upp... Seaglide. Food, noll, serving. Frågan är, kan vi koka den här fågeln? Har vi några mer pinnar? Vi har en pinne till har vi. Vad behöver vi göra en campfire? Där har vi campfire. 4 pinnar behöver vi. Men hur tänder vi en eld sen? Har vi någonting vi kan tända en eld med? Vi kollar här förresten. Då kommer några nya saker här. Här, drinks. Och så, vad står det här? Ah, coming soon står det. Så det har tydligen, det har inte släppts än tydligen. Men om jag gör en campfire nu. Kan jag tända den med 2 stenverktyg? Jag vet inte. Vi kollar för att vi kan hitta någon mer pinna som ligger och dräller här någonstans i alla fall. Det här är ett vildsvin. Kan vi? Så att du var på väg runt stenen. Kan vi ta det på, det här, på den här sidan? Vart är du? Där. Åh, träff! Mitt i prick! Mitt tillbaka! Du dog inte ut en pil! Kom tillbaka! Jag vill döda dig! Jag vill se ifall det går att äta dig! Jag behöver mat! Åh, flytta på det. Perfekt. Tar du vägen? Där nere! Okej, det kan inte vara sådär jättesvårt dock. Stå still! Nej, vilken miss! Pinne behöver vi. Kan vi plocka upp? Ah, vi kan plocka upp pilar även om vi missar saker då. Där! Nu är han trött. Ah! Han 2 pilar och han lever än! Går det att störa dig? Det känns som att du är så liten så du bör ju ha dött vid det här laget. Tänk dig skjuta krabban där. Men... Oh, stå still! Jag vill inte slösa på pilar. Jag har inte sådär jättemånga. Skulle gärna vilja ha tillbaka någon som är i dig också. Var det en miss? Vart tar den pilen vägen? Sitter där. Hörru du, hur länge ska du fortsätta springa här nu? Kom igen! Hörru, stanna! Nej, det sitter 3 pilar i dig va? Ja, det gör det. Jag har ju träffat alla 3 pilar. Jag tror jag missar ni ena. Kan vi gå fram och... ta kniven.
Där uppe är han. Den jag skjuter på. Det var den som satt fast. Vart tog... Vart tog han vägen? Är han borta? Han kan inte vara borta. Han kan inte lämna ön. Någon som har sett en gris med 3 pilar där bak. Som sitter fast. Ingen. Inte ni. Måsar heller. Det kommer in lite gråa moln här. Jag hoppas inte att det kommer börja regna. Wow! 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 Kan vi döda dig? Kommer du komma hit igen? Okej. Okay, vi har stött på ormar också då. Vart är du? Vart gömmer du dig? Jag såg dig. Han är vid stenen någonstans. Jag vill inte bli biten igen. Kan vi? Försvinner ju rätt sån här på det här ön. Tog ormen vägen. Okej. Det är fastställt nu. Jag är blind. Okej. Men vi har hittat ormar i alla fall också. Har vi gjort. Jag tror vi alltså att vi tar och ser om vi kan hugga ihjäl den här grisen där borta som sitter fast. Så att vi får en gris i alla fall. Hej kompis. Kan vi hugga dig? Kommer du dö här? Tar du en skada? Det ser ut sådär, du hukar dig ibland. Där! Dead wild boar. Kan vi plocka upp dig? Nej, kan vi dela upp dig då? Det verkar inte sådär. Jag tror inte det händer någonting med dig. Nej, det gör det inte. Vi ska se i alla fall här, för vi inte kan ta och... Där! Ser ni? Där är vår gris. Det blir mörkt nu. Och vi har inget ljus. Där! Jag fick han! Vart hamnade han någonstans? Wow, det börjar verkligen bli mörkt i det här spelet när det blir mörkt. Jag tror jag så att vi tar en liten paus tills det blir dag igen. Ska vi se om jag inte kan göra en eld under tiden. Okej, vi är tillbaka. Det är fortfarande natt. Jag har gjort en liten foundation och en eld. Har jag gjort. Men, jag har fått en fiende i vårt läger. Kan vi? Oh. Vad träff? Vad träff? Vi har nog med här. Kan vi? Vad är träff? Nej. Okej. Okay. Nu har vi inga pilar mer. Kan vi? Kom hit! Kan vi döda dig? Hur vet vi att vi träffar dig? Kan vi inte... Kan vi croucha? Okej, okay, jag ger upp. Det känns inte som vi kan döda den där ormen. Vi har pilar här då. Sådär. Förresten, jag tror att vi har så att jag hittade vår gris också som jag skjuter massa pilar i. Det visst många pilar för att dö. Jag tror att vi har så att vi tar och slänger upp våra vildsvin och vår mås här på över den här elden. Ska vi se om vi kan koka dem eller inte faktiskt. Vi får testa lite får vi göra. Sådär. Ska vi se om det är som i de förra, eller som det har varit innan den här uppdateringen i alla fall, att vi kan grilla dem sådär. Vi ska se också, egentligen skulle vi hitta en krabba också nu när vi ändå håller på här. Det var ju någon, där. För krabbe vet vi att det har vi kunnat göra så innan med. Oh, då kan man också skjuta med pil. sådär. Ta, slänger på en krabba också. Ska vi se om vi inte kan hitta den här ormen igen. För övrigt också. Jag tror att det är
fladdermöss här nu också när det är natt. Jag är lite osäker faktiskt, men det ser nästan ut som fladdermöss och det lät som fladdermöss också förut. Kan vi? Sådär. Och sen tar vi upp. Ah! Där kom det där fräsljudet! Så frågan är om man kan verkligen grilla de här. Vi tar bort. Nej, tar vi bort krabbar så försvinner fräsljudet. Nej, fräsljudet har ju varit innan när man har kunnat grilla saker. Så det, jag kanske inte kan grilla både den här måsen och grisarna. Men! Kan vi... Vad tog den här ormen vägen någonstans? Känns inte som man kan... Döda dem? Hörni! Är det fladdermöss? Där! Oh! Fick jag dig! Vart är du? Var det fladdermöss? Då hörde jag inte fel. Men inga måsar här nu i alla fall när det är natt, är det inte. Så antar att de blir fladdermöss på natten. Kan vi? Kan vi? Bert 54, va? Bert 54 durability. Wow! Vad stor du var. Kan vi slänga dig här? Oh, du var jättestor ju. Du var väldigt stel utav det också. Måste jag säga. Men vi får se i alla fall ifall någonting det här, utav det här blir färdigt. Men Seaglide, dead wildboard, dead wildboard. Det brukar väl... Ja, för på krabborna så brukar det stå cooked crab när de är färdiga. Så det skulle vi egentligen göra på de här också i sådana fall. Det känns som det i alla fall. Titta, kan vi träffa någon? Oj, kan vi träffa någon fladdermus härifrån? Måste ha bättre läge. Kan vi? Nej, tror inte vi träffar någon. Känns inte som pilarna kan gå hur långt som helst heller. Det ser ut som att de dök neråt, gjorde de. Kan vi? Oh. Nej. Är de på väg in här nu? Det känns sådär. Kom igen. Det var en sån dök i vattnet! Kan vi hitta den nu? Det känns inte som vi kan göra, för det känns som det kommer vara jättemörkt i vattnet faktiskt. Eller ännu mörkare som var på land. Men jag är säker på att vi träffade den faktiskt. Nej, det var en miss. Det var också en miss. Nu tror jag det är den sista pilen vi har här. Kan vi? Nej! Nej, nu är inga pilar kvar. Hej krabba! Kan vi plocka upp dig? Nej, du måste vara död för att plocka upp dig. Nu ska vi se om vi har fått någon mat färdig här i alla fall. Det känns som att tiden går mycket saktare i spelet nu i alla fall. Vi är bara på 1:30 ungefär. Men nu så vi springer runt här rätt länge på natten. Vad står det på er? Är krabba färdig? Nej, krabban är inte färdig. Siglad, det känns inte som att... att vi kan koka upp de här djuren. Jag har inte förmatt att det tog sådär jättelång tid innan i alla fall och koka upp saker och ting. Ja, för mig. Men jag tror faktiskt att vi gör så att vi tar och går in i vår lilla meny här igen. Finns det någonting som är mer, som är nytt här? Vi har spjut nu också. Det kan vi inte göra och det kommer vi inte ha saker till att hitta på den här ön heller. För vi kommer inte få mer stone tools. Men spjutet ska man kunna kasta nu också. Om jag har fattat det rätt. Så det är också en ny sak. Men här har vi... Nej, ingenting där som är nytt. Ser jag inte. Ingenting där. Finns det några nya byggmaterial här? Nej, det är det vanliga. Och... Här ser det också ut att vara vanligt. Och där. Och där kan man inte göra än. Nej, men jag tror att vi gör så att vi tar och rundar av dagens avsnitt här utav Stranded Deep faktiskt. Vi leker lite med en pilbåge och tittar på lite nya djur. Har vi gjort. Och jag säger så som vanligt. Gilla, kommentera och prenumerera om ni ser mer utav mig. Jumbo mig. Och så vill jag passa på och tacka alla som har tittat på denna video. Och så hoppas jag att vi syns igen i en annan video. En annan gång.